Hej allihopa och välkomna till en ny video. Klockan är 10 på kvällen och jag brukar ju aldrig starta en video så här liksom sent. Det är ju typ egentligen läggdags. Men jag kan bara inte hålla mig just nu. Vi har nämligen precis nu fått hem våra mattor som vi ska ha. Det var leveranstid mellan klockan 17 och 22 och såklart kom det nu sent på kvällen. Och vi kan bara inte hålla oss från att lägga ut de här mattorna. Och vi har börjat. Vi har flyttat alla möblerna. Så där står soffa. Här har vi fåtöljer. Och här är mattan. Alltså ser ni hur lång... Alltså det är en så stor matta. Det kommer bli så fint. Ska vi öppna den och rulla ut den? Men innan vi rullar ut mattan så vill jag bara passa på att säga att alla de här mattorna, det är 4 stycken som jag kommer visa i den här vloggen, är från Golvabia. Alltså samma företag som även vårt golv är ifrån. Och jag ska under videons gång berätta mer, men jag tänker vi börjar med att bara rulla ut mattorna för att vi vill ju göra det innan det blir mörkt liksom och klockan är 10 nu. Alltså hörni, det här är succé. Titta, vad fint. Okej, ni ser man inte så bra. Men det blev så otroligt, otroligt hemtrevligt. Det är ju verkligen så att det blir verkligen inrätt så fort man... Jag vet inte, man sätter upp gardiner och lägger ut mattor när man får lite textilier. För att bara ställa ett sånt här träbord rakt på golvet, det ser så icke inrätt ut. Och nu... Alltså det är så fint. Och den här mattan, den är så snygg. Den har liksom, när man går på den så är det liksom... Jag vet inte om det syns. Jo, men det syns bra. Att det blir som så här skiftningar i den. Jag tycker det är så fint. Och givetvis ska jag filma det här sen i dagsljus. Det var ju bara det som jag sa. Att vi fick hem de här mattorna nu och kände bara vi kan inte vänta. Så var tvungen att lägga ut den. Och jag är, eller vi båda är mer än nöjda. Och det här tycker jag är så himla snyggt. Mattan i kombo med trägolvet och stenen. Det är så fint. Och vi har alltså 4 mattor vi ska lägga ut, men vi lägger ut 2 ikväll. Så att nu, den här vardagsrummet. Och nu har Jesper, det ser ju ut så här nu för att vi vill ju dammsuga och skura innan vi la ut mattan. Men vi ska också lägga ut en matta här nu under köksbordet. Vårt köksbord väger, jag vet inte, säkert 100 kilo. Så att, ja, vi får se hur vi får under mattan. Men den bordet är för tungt för att vi ska kunna flytta det helt liksom. Så att vi får typ skjutsa in den och försöka skjuta under den på något vänster. Titta på den här mattan. Är så himla fin och den är så mjuk att gå på. Den var verkligen så skön. Alltså jag känner, vi har inte spelat rulla ut den. Jag känner redan att alltså vi kommer älska den. Ja, det kommer. Alla de här mattorna från Golvabia är alltså måttbeställda. Så att vi har gått och måttat här hemma. Så att vi har fått dem exakt i de måtten som passar vår inredning och rummen. Så att vi har ju bara sett de här mattorna med på provbitar. Så att nu man får se dem på riktigt som en hel matta. Det är så roligt. Ja, det är verkligen. Okej, men nu ska vi då få rulla ut den här. Så vi tänker att Jesper ska få lyfta det här jättetunga bordet. Nu ska du ta det. Ja, jag bär ju redan ett barn. Och sen så får jag försöka putta under den jättesnabbt medan Jesper lyfter. Ja, det är verkligen så fint. Ska stolarna på plats? Här har vi det med stolarna på. Daisy står där, för den var så himla mysig. Och som vi ser har det hunnit bli väldigt mörkt ute. Så att jag tänker att jag lägger ner kameran nu och så filmar jag i dagsljus imorgon. Så att vi ska få se resultatet i dagsljus. Och jag är så pepp på att själv bara få komma ner här imorgon bitti. Och bara kunna glida in här och dra ut stolen och sätta mig här och äta frukost. Det är jättefint ju. Wow. Ja, wow. Ja, men wow. Men du, nu går vi och lägger oss och så lägger vi ut de andra mattorna imorgon. Låter som en bra idé. Hur går det? Kommer den inte in i rummet? Mattan är för lång. Oj, jo, där kom den. Det var precis på håret. Jag bara, akta väggar. Ingen fara med väggarna, det var karmarna som tog. Okej, okay. Då så. Skitgärna. Så!
matta nummer 3 som ska vara här inne i vårt gästrum. Ja. Vi har precis ställt upp sängen som vi brukar ha ståendes här. Ja. Vi ska kunna det är lite blött fortfarande på golvet, det är nyskurat. Det har i alla fall gått ett par dagar sedan jag hade uppe kameran sist. Och vi har nu fått tummen ur att, som jag sa, ställa upp sängen och ta ut möblerna och sånt där, så att vi nu kan rulla ut mattan här inne. Lisa, akta nu, nu kommer mattan. Mattan som vi har valt här inne och till vårt sovrum där uppe, som är till sovrum, så har vi valt den med lite längre lugg än den som vi valde i vardagsrummet för att det ska vara lite mysigare. Och det känns, för den här är, den är liksom, man känner att det är en tjockare matta. Men som ni ser så är den extremt tät liksom, så att den är jättemjuk. Kolla vilket lyft. Det blev så himla hemtrevligt. Och ser ni, alltså mattan, den är otrolig och den är så mjuk. Så lämnar den så här fina fotspår efter den när man går på den. Sen från det här hållet. Wow. Det känns som att det här rummet nu, det känns som att det blev så mycket mer färdigt bara genom att det hamnade en matta på golvet här. Så det som fattas nu här inne är ju en taklampa. Vi har ingen lampa i det här rummet än, utan vi har bara de här sänglamporna. Vi ska byta ut de här sängborden. Det är de som vi hade i lägenheten, men vi vill ha något annat här. Och det här får ni gärna ha lite smakråd på, men just nu är ju allting, det är väldigt plain allting. Man kanske vill ha upp någonting på väggarna, så frågan är, vill man ha liksom någon tavla eller någonting här, eller vill man ha någonting här? Om ni har något förslag, eller så, något tycke, hur tycker ni att man skulle kunna göra med de här väggarna i det här rummet? För att som jag sa, det känns rätt så liksom plain allting nu. Man vill gärna få in något så att det ändå händer någonting lite grann här kanske. Och nu när jag ändå har kameran uppe så ska jag även visa er mattan i köket och vardagsrummet i dagsljus. Det är fantastiskt hur en matta kan tillföra både elegans och komfort och göra ett hem mer inbjudande och stilfullt. Och jag är så stolt över våra mattor som är måttbeställda från Golvabia, vilket betyder att vi har fått en produkt av högsta kvalitet som är skräddarsydd just efter våra behov. Och jag förstår att ljusa mattor kan kännas som en utmaning när man har barn, men jag måste säga att vi har haft stor glädje av våra som har legat i några månader nu när jag spelar in den här voice-overn. Och vår nästan vita matta i vardagsrummet har fått sin beskärda del av fläckar. Men tack vare det fantastiska materialet så är det faktiskt överraskande enkelt att få bort fläckarna och få dem att försvinna. Nästan lite som magi. En av de saker som jag verkligen uppskattar med Golvabia är deras flexibilitet. De erbjuder ett brett utbud av mattor i olika färger och material, och de är alltid redo att anpassa sig efter våra specifika behov. Oavsett om du letar efter en måttanpassad matta eller en heltäckande lösning, så har Golvabia något som passar perfekt för allas hem. Innan vi lägger mattorna här uppe så ska vi bara få lite ordning här uppe. Som ni ser, det är tejpat här, för att igår kväll så målade jag sista lagret här i trappan. Har även målat här, och där skulle egentligen sitta en dörr. Det där är en kattvind, vi har precis tagit bort den bara. Och vi har i veckan också målat här inne. Jag påminner er lite, för här var det ju, jag backar, här var det ju en dörr som var där. Sen var det ju en vägg, och sen var det en dörr som var här. Och den här väggen här, den har Jesper byggt upp, alltså nu i veckan. Och så har han satt att det bara blir en dörr här. Och sen, om ni minns från min första renoveringsvlogg, så var det ju en vägg här i mitten. Och så var det ju ett litet rum här och ett litet rum där. Och nu är det ett stort rum som vi har målat i en jättefin rosa kulör. Så du ser, det är nymålat, så att det är också tejp här runt. Elen hänger lite som den gör, men den ska vi fixa i veckan som kommer. Så att vi kan ha en lampa där i taket. Och resten ska vi väl på något vis få gömma in i väggen. Men så här ser det ut nu. Så det har hänt en del sen ni var inne här sist. Så här ska det stå en säng. Och där en säng. Och sen kommer det vara en lekyta här i mitten. Men jag har tänkt att jag ska bygga själv såna här hussängar. Alltså lik den här. Man kan ju köpa sådana färdiga. Men jag vill ge mig på att bygga själv. Och jag är ju inte liksom en snickare. Jag har ju aldrig snickrat förut på det sättet. Men jag ska försöka göra det. Och vi har ju redan liksom, vi har redan köpt madrasser till flickorna. De ska få likadana. Men jag kommer såklart börja med Melissas. Eftersom att Vera kommer ju sova inne med mig i säkert 2 år. Innan hon är redo att sova i en egen säng. Men jag ska i alla fall göra
hussängar som ska stå här. Och sen så tänker jag liksom att jag ska göra som, så att det hänger liksom lite tyll ner och lite ljusling så att det blir mysigt. Och ja, i det här rummet så kommer det liksom vara, ja, men inte så mycket lek och bus, utan mer så här varv ner, läser böcker och ska sova. Och här ligger ju också golvet från Golvabia. Det här är ju samma golv som vi har på nedervåningen. Och det vill vi givetvis ha här uppe också, så att det är, ja, men liksom så att det blir enhetligt i hela huset med golvet. Så att Jesper har bara, ja, men vila bara ut de här plankorna här, bara för att få titta hur, ja, hur det ser ut. Och det golvet ska börja läggas i veckan. Och det är ju efter vi har lagt golvet som vi såklart ska lägga ut mattorna. Men till att börja med nu så ska jag fixa här ute. För att, jag vet inte om ni minns hur det såg ut, men här var det ju, ja, men ett hålrum eller vad man ska säga. Eftersom att det var ju en dörr som gick i, mitt i den här väggen. Och här bakom ska vi ha klädkammare. Och för att komma in i den går man in i den här dörren. Nu är det lite stökigt här. No bueno. No bueno. Men här, ni ser att de hade ju som en klädkammare här innan. Alltså man ser inte, men det är liksom förvaring och sånt här bakom allt bråte. Åh, här är det så mycket renoveringsstök. Men från den här, som ni ser, där satt ju väggen. Och sen har Jesper byggt upp en ny vägg här. Här på den här insidan har vi inte fixat än. Men det kommer bli ordning och reda här. Förr eller senare. Men just nu så ligger lister och målarfärg. Ja, ni ser ju, men inte förklara. Men tanken in i den här är ju då att vi ska göra någon bra garderobslösning med, ja, men med backar och hyllor. Och så att man kan hänga kläder och sådär. Och vi har väl typ tänkt egentligen att hela familjens liksom garderob ska vara här inne. Både flickornas och våra. Flickorna ska sova där inne. Och jag och Jesper sover här inne. Eller vi sover ju redan här inne. Det är bara så ofärdigt. Så att våran säng är uppe nu. Och herregud, det måste jag berätta om. När vi skulle få upp sängen. Har du inte gjort det än? Nej, jag har inte gjort det än. Fy fasen. Ja, där är öppningen. Jag filmade faktiskt när vi fick upp den här sängen. Och det här var ett projekt. Och det klippet kommer här. Jag ska visa er här. Den här trappan är liksom ganska snäll. Ni ser att det är liksom upp. Och sen är det rätt så skarp sväng för att komma upp för trappan. Och vi har ju liksom en säng som är större än standard. Vi har en säng som är 210 cm. Vilket betyder att mittendelen, den är liksom hel. Så den är 210, men den är ju böjbar för den är mjuk. Så den fick man upp för trappan. Och samma sak med bäddmadrassen. Men underredet, den är uppdelad i två sängar så att det är 105. Och de är ju hårda. Och de gick inte upp. Så att de som bodde här innan, de hade ju en 180 säng där uppe. Så att 290 sängar, det går upp. Men en 105 säng. Så att vi har ringt hit, det är Jesper, det är min svärfar, en bonus svärisk skulle jag vilja säga, men Jespers mammas sambo, han är här, och sen ska Jespers bästa kompis Oskar komma hit också, och de ska hjälpas åt för att få upp sängarna på ovanvåningen, och jag ska försöka filma så gott jag kan så att ni får se hur det går till. Hej! Hej! Vad gör du? Vi ska vincha upp bottnallen nu till sängen. Och nu ska du upp och montera ner fönstret, eller? Ja, jag ska kolla lite hur det ser ut. Spännande alltså. Men vi kan gå upp här så ni får se. Oh, nice butt! Men här ska ni få se sovrummet nu. Så här är ju Melissas lilla säng. Och här är våran säng. Så planen nu är, här är i alla fall plankor som vi liksom tänkte att vi skulle bana upp sängarna på. Eller bana, men liksom kana upp. De får kruskana upp. Ja, men vi får ju stå här liksom, vi får ju ligga där och så får vi alltså, båda vi står här och drar. Ja. Vi ser hur det går. Hallå! Hallå, hallå! Men så i alla fall, sängen är på plats, vi har målat, det är därför också sitter fortfarande ett typ här, för vi har verkligen gjort det här den här veckan. Och det här är en färg som heter sand, det är samma färg som vi hade i vårt sovrum i lägenheten, även i gästrummet där nere. Och i Melissas rum i lägenheten hade vi också den här färgen. För jag har ju också målat in den här byrån, den här hade vi också i lägenheten. Jag har bara bytt knoppar på den nu, så att det var svarta knoppar innan, nu har vi ek. Och även här inne ska vi då lägga golvet från Golvabia. Och här står Melissas madrass som jag ska bygga till husängen.
Men nu då? Innan vi lägger golv så ska vi göra lite mysigt här uppe. Bara för att vi ska kunna hänga här medan du lägger golv. Jag var och hämtade soffa idag. Ja, du har varit på IKEA och köpt en soffa idag. Ja. Eller en soffa. Det är två schäslonger. Heter man sig som sådana schäslonger? En schäslong. Vi har köpt... Ska berätta vad vi har tänkt här. Det här uppe så kommer ju det här allrummet. Det är ju lite... Ja, men som du ser, det är ju, snedtaket går ju verkligen ner till golvet. Så det är ju... Vi ska ha lite myshörna här. Och de som bodde här innan oss, de hade som en liten soffa här, längs den här. Och sen hade de tv på den väggen. Men vi har tänkt att vi ska ha soffan så här, alltså med ryggen däremot. Och ha tvn här på den här väggen. Och sen bakom soffan kan Melissa få bygga lite koja om hon vill, liksom. Men tanken med myshörnan är då att här uppe så kommer ju alltså främst barnen hänga när de är lite större då, kanske. Men, ja, för det ska liksom bara vara mys här uppe. Och sen så tänkte vi att så här, om Jesper kanske nattar Melissa inne i flickornas rum, jag nattar Vera inne i vårt rum, och sen kan liksom den som nattar klart först, då kan den sätta sig här och titta lite på tv. Och så kan vi ha lite myskvällar här när barnen sover i varsitt rum, så att vi ändå är liksom nära till hans. Ja, faktiskt. Det är väldigt smart. Ja, jag tror det blir jättemysigt. Så jag behöver inte ens förklara, vi har ju dem här nere, vi går och hämtar upp dem och monterar dem. Eller? Till nu. Det har faktiskt gått några dagar, men vi höll på att montera ihop soffan, och mitt i det så vaknade Melissa, och ni vet, då blir ju fokus lite, ja, skitsamma. Men i alla fall, soffan är monterad och det blev så himla bra. Sen är jag också tanken att vi ska ha armstöd på sidorna så att det blir mer liksom ombonat och lite så mysigt, mer att det bara är liksom nästan som säng som står. Det här från IKEA förresten, och armstöden var i just den klädseln som vi valde. Den är slut. Men armstöd ska det vara, och sen så att man liksom kanske kan dekorera med lite kuddar man kan ligga mot kanter och sådär. Men alltså igår, jag låg ju här och ammade Vera och somnade. Alltså det här är en sån soffa som är skön att liksom bara lägga sig i. Alltså den är så skön, och jag är så nöjd. Och Jesper också är jättenöjd. Och är det någon som är nöjd så är det Melissa. Och ni ska få se här. TVn är uppe här på väggen framför mig också. Och vi har samma som vi har på nedervåningen. En sån här Samsung The Frame. Och alltså den är så snygg, för det är ju verkligen som en tavla. Jesper borrade alltså ett hål in på andra sidan. Så sladdarna och allting har gått in på andra sidan. Så att det blev så himla klint att ha den så här, tycker jag. Och hörni, nu till... någonting roligt som, det har gått så fort, alltså till skillnad från nedervåningen, ni bara, vad pratar om? Jag pratar om golv. Till skillnad från nedervåningen, det tog så lång tid för oss att lägga golvet på nedervåningen, jag vet inte riktigt varför, det var bara, alltså jag tror det var lite att vi gjorde ju liksom allting samtidigt. Vi flyttade in, jag var super liksom höggravid, jag födde barn, vi målade allting, alltså vi gjorde ju verkligen allting, och vi rev vägg här uppe samtidigt, det var bara mycket samtidigt när vi la golvet där nere, så det tog liksom lång tid. Men igår så började vi lägga golv här uppe på övervåningen, och alltså det går så fort. Jag tror att här ovanvåningen, vi kommer bli klara på 2 dagar. Vi började igår på eftermiddag. Vi började typ vid 3 på eftermiddagen och höll på kanske till 10 typ på kvällen. Och vi kommer bli klara idag. Men ni ska få se. Det blir så fint. Så att här är då flickornas sovrum. Och det här rummet blev ju, oj, nu vill inte ljuset riktigt hänga med. Det ser lite blått ut. Ljuset, men det här är flickor, nu kom ljuset, det här är i alla fall flickornas rum, och ni ser, det blir så bra, alltså, tänk sen med lister och sånt, det kommer vara superklint. Det enda som inte blev riktigt klart då igår, det är att det fattas här, ni ser, det är typ 4 centimeter bit som ska ju in här, men sen är det här rummet klart med golvet, och så har vi börjat ut här.
Och här inne, ja, det går ju in till väggen där så. Men här har vi ju inte gjort in. Här har vi ju lagt sista plankan, så det ska ju jobbas in bakom soffan här. Också golv. Och sen, ja men här ser ni. Vi tog stopp här där man behöver börja såga ut för lister och sånt. Men ska fortsätta här idag, även in i garderoben. Och sen in i sovrummet. Och det här är ju då det gamla golvet. Och det är ju ljust och fint och allting. Men ni ser, det händer så himla mycket i det här golvet. Det är liksom lite spräckligt nästan det här golvet. Så det blir, jag tycker det blir lite stökigt för ögat när man tittar på det. Medan det här, det känns så mycket mer lugnt och harmoniskt i mina ögon när jag bara tittar på det här golvet. Det är inte allt för mycket som händer, utan det känns mjukare och varmare. Och det här är som sagt samma golv som var på nedervåningen, och det är från Golvabia och det heter Maxwood XLW Ek Natur Vit. Jag kommer skriva det ner i beskrivningen också. Ja, det som ska ske nu idag är att Jespers pappa ska komma hit, för Jesper och Micke gör det här tillsammans, så går det snabbare. Nu har vi faktiskt kommit så pass långt i sovrummet att golvet är lagt, lister är uppe, det är så fräscht. Bra jobbat, alltså riktigt bra jobbat. Och nu så ligger mattan här redo att rullas ut i sovrummet. Vi har en liten här som är liksom lite halvmissnöjd om inte jag står så här exakt hela tiden. Så jag tänker att jag låter Jesper rulla ut mattan och så ska vi se hur det blir. Och sen är sovrummet klart. Eller vi ska ju ha gardiner och lampor och inredning och så. Men jag är precis lite lullull, men liksom själva renoveringen i rummet. Alltså vi har ju målat väggarna, golvet är lagt, lister är uppe. Så, ja. Och mattan, det är ju en väldigt stor del av inredningen. Så, kör hårt! Och mattan som vi har valt här till sovrummet, det är faktiskt exakt samma som vi har nere i gästrummet. Och det är jag så glad för att den här mattan, den är så fin. Och framförallt, den är så skön att gå. Den känns liksom ganska tjock, eller tjock, men den är väldigt liksom mjuk när man går på den. Otroligt mysig i, ja men, ett sovrum. Flickornas rum är golvet och listerna också uppsatta nu. Alltså, ser ni vad fint. Alltså, jag älskar, älskar, älskar det här golvet. Och sen också med lister uppe. Sen så ska det på. Det är ju en vit kåpa till ventilationen här. Vi har bara inte hunnit satt tillbaka det igen. Jag vill bara visa er hur fint det blir. Och vi ska lägga in Melissas madrass här på golvet. Bara för att se hur det ser ut. Vi kanske lägger in Vera. Alltså, Vera kommer inte sova här på 1,5 år kanske. Men vi ska ändå göra ordning. Liksom. Så kan vi sitta där och mysa och sånt. Så att, men nu har vi som sagt bara madrasserna. Så vi lägger ut madrassen. En madrass där. Och en madrass där. Och sen ska jag ju bygga. Ja, alltså jag kommer inte riktigt ihåg. Eftersom att jag filmar den här vloggen under så lång period. Så kommer jag inte ihåg vad jag säger. Men jag ska ju bygga en sån här hussäng. Jag kanske har sagt det. Det kommer så mysigt. Ja, men nu lägger vi in Melissas madrass. Va? Du kan lägga den. Upp och ner. Nej, man kan lägga vilket hål som helst. Det är verkligen precis att den får plats för elementet. Ja. Den kommer ju åka ut lite när jag har byggt ramen liksom. Det blir jättefint. Och sen samma där. Ska jag öppna andra eller? Ja, men vi gör det. Vi lägger ut båda när vi håller på. Så kan Melissa få välja vilken sida hon vill ligga på i rummet. Vad har de gjort? Melissa, det här är ditt och Veras rum.
mattan i vardagsrummet och ska avsluta den här videon. Vi är uppe i snart 30 minuter, så jag tänker, tappra ni som har tittat hela den här videon, tack snälla för att ni har kollat. Och tack snälla Golvabia för att ni ville vara med i ännu en vlogg här på min kanal. Jag är så nöjd nu, hörni. Nu är vi inne i september månad och vi börjar äntligen liksom ha fått det här huset till att kännas som vårt. Vi har målat alla väggar på nedervåningen, bytt golv på nedervåningen, vi har gått upp för trappan, vi har fått lagt nytt golv på hela övervåningen, målat alla väggar, rivit väggen i flickornas sovrum, byggt upp en vägg i allrummet, vardagsrummet på ovanvåningen och... Skönt att bara ha de här stora grejerna gjorda så att man nu kan börja med det här liksom lullet som Jesper skulle kalla det. Ja, men mer inredningsdetaljer, sätta lite färg, punktbelysning, inreda med kanske lite blommor och fina textilier. Nu när det börjar bli höst så vill jag få upp mer så här ljuslyktor och sånt. Och ja, men tavlor på väggarna. Liksom göra det nu så att det syns att det bor människor här, inte att det bara är det här plina, utan det ska synas att det är vi som bor här och vi vill få upp lite, ja men lite foton och sånt på väggarna. Innan jag säger hej då så vill jag bara påminna er, kika gärna ner i beskrivningen till den här videon. Där har jag skrivit vilka alla mattor är som jag har visat i den här videon. Även golvet som vi har här hemma, som även det är från Golvabia. Så kika där nere för mer info. Och med det sagt, tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses snart igen i en ny, så till next time. Ha det bäst! Hej!